Goddagens, Niklas säger han. Välkomna till dagens avsnitt och en del av er vet redan vad jag håller på med här. Jag befinner mig i Nether och jag har gjort en en guldfarm har jag gjort. Och så har jag upptäckt en ytterligare en bugg här faktiskt i 1.6. Men alltså det här är jättestörigt. Om ni tittar på entiteterna här, den här raden där står e-kolon på uppe till vänster där, så står det 0 och snedstreck 1. Det betyder att det finns 0 entiteter i den riktning jag tittar och det finns en entitet totalt i världen här. Och saken är den att det här upptäckte jag nu med den nyaste eller senaste testversionen har vi 1.6 nu. Ni ser ju längst uppe, det står Minecraft 1.6. Det är alltså den här pre-releasen som har kommit ut. Så helt plötsligt så flippar saker och ting ur fullständigt vad gäller att monster föds och så vidare. Så att helt plötsligt så är jag inga monster. Det finns inte ett monster här. Det föds inga på min platta här där jag vill att det ska födas monster. Det finns inte ens en gast här. Och nu när jag kom närmare mig bedrock-lagret här så borde det ju börja födas monster på andra sidan på andra sidan bedrocken nere i vanliga nedor där va. Men inte ens det gör det. Det är fortfarande 0 entiteter här. Eller den enda entiteten som finns här i världen, det är jag då. Det är därför det står en etta. Den här konstruktionen, jag började bygga på den i livestreamen där häromdagen. Tyvärr så, jag tyckte själv att livestreamen blev så himla dålig så att jag har faktiskt inte lagt upp den på YouTube. Jag funderar på att radera den faktiskt från Twitch där. Det blev jätteförvirrat där, jag fick inte saker och ting att fungera alls som jag ville. Och sen så satt jag mest och var förvirrad över det hela tiden så att det blev inget höjda avsnitt av det jag försökte spela sedan. Jag var ju på en server där och försökte förstå mig på hur den fungerade samtidigt som jag satt mest och var förvirrad varför inte Twitch funkade som jag ville och så vidare. Så att nej, det blev jätteförvirrat och dåligt så att jag lägger inte upp den på YouTube helt enkelt. I vilket fall som helst, det där är en väldigt enkel konstruktion. Jag försökte bygga det absolut enklaste jag överhuvudtaget kunde komma på då, och det är ett sånt här skiftande golv där va. Och det där har jag visat många gånger innan och kommer att visa det många gånger till. Så saken är den att jag ska bygga den där snygga. Jag ska dock inte göra det i dagens avsnitt. Men principen är i alla fall, jag har en klocka som genererar en puls varannan sekund eller var tredje sekund eller någonting sådant. Och som flyttar golvet fram och tillbaka som ni ser där var. Och eftersom det är Havslab som sitter där och de sitter... ska vi se om jag har några i kistan här. Hade jag inte. Tar vi och skapar några. Det, saken är ju den att när man sätter havsläves på marken på det här viset här, så kan det inte, för då föds inga monster på de där blocken. Utan då är de säkra för att få födning så att säga. Och saken är den att de här blocken här sitter ju också på den nedre delen där va. Så att där föds inte heller några monster, utan monsterna föds där uppe på den där plattan. Och saken är den att jag befinner mig jättelångt upp. Jag befinner mig så långt upp det var jag är ner då. Och då gör det att det är 128 steg ungefär ner till det här bedrocklagret som jag står på då va. Så att alla monster som ska födas i världen, de måste födas på det här bedrocklagret eller ovanför. Och det finns inte så många platser de kan födas på, utan det är faktiskt bara... Ja, de kan faktiskt födas här uppe, så jag kan sätta en sådan där. Och sen så ska jag insåg att jag skulle egentligen sätta en där uppe också. Sådär. Jag vet inte riktigt om de kan födas på de här hoppers där. Men jag sätter en sån platta där ovanpå i alla fall. Så där ovanpå så kan de inte födas. Och sedan så
Utan enda ställena är där uppe. Men då så sa jag då att det var ju Havslab som sitter. Men saken är den att när Havslaben sitter uppe istället, på det övre pinnhålet så att säga på blocken här, då kan det födas pigg zombie-män på dem. Och gastar också ifall det är tillräckligt stor yta faktiskt. Så saken är den att den där, på den där plattan där uppe så kan det faktiskt födas gastar också. Så låt oss ta en titt där igen. För den är tillräckligt stor så att det föds faktiskt gastar där uppe. Och det ställer faktiskt till lite problem. Så att när jag ska bygga nästa variant här som jag sedan ska visa i ett kommande avsnitt. Så ska jag göra en lösning för att den inte ska kunna födas gastar här. Så ni ser ni här också att det är på det övre pinnhålet av blocken som de här slabsen sitter här. Medan de här slabsen som jag står på här, de står på det undre pinnhålet på blocken. Så att här föds inga monster här. Så att alla monster, som, när jag befinner mig där längst uppe då, i toppen av världen. Kommer alla monster som föds, de kommer alltså födas på den där plattan. Och sen så kommer de att trilla igenom när golvet rör på sig. Eftersom det är havslabs. Hade det varit vanliga block då så hade de inte säkert, är det inte säkert att de hade trillat igenom. Och så trillar de ner och så slår de ihjäl sig och så ser ni att det sitter gigantiska mängder hoppers här. Och det där var ju slöseri på hoppers får man väl säga då va. Men här så hamnar det till slut då va. Och ni ser att det var inte speciellt mycket i den där kistan. Saken är att när jag testade igår så fick jag väsentligt mycket mer då va. Men saken är att det flippar ur här med entiteterna. Nu ser ni att entiteterna här, de är uppe på 63 nu. 62. Och alla de entiteterna befinner sig så på andra sidan den här bedrocken nu va. Så att nu har du på av någon anledning nu så har det kommit igång igen då så att säga. Så låt mig bege mig upp. Det kan jag undra om det är så att jag har satt hoppers fel här. Så det kan ju vara så att det flippar ur här med mina hoppers då. Jag har satt dem fel på något vis. Låt mig bege mig längst upp igen så ska vi se om det fungerar. Då befinner jag mig i toppen här igen. Ni kan ju se det på y-koordinaten här då. Att, den står ju också där uppe till vänster. På vänstersidan där 251 då. Befinner jag mig på. Och saken är ju den att man kan inte bygga högre än på vad är det, 255 då va. Som det översta blocket kan vara på. Och så det och eftersom jag vill ha ett tak här, eftersom det föds gastar så 251 får jag stå på helt enkelt. Men vilket fall som helst, nu ser ni entiteter här va. Nu rasslar den på här hela tiden. Den går ner till 0 och så är den uppe på 20 och så vidare va. Och det är alltså så många som hinner födas på det här den här plattan som jag har gjort där va. Det föds upp mot en 20 stycken och sen så rör sig golvet, så trillar alla ihop igenom och så dimper de ner och dör där va. Så att därför så går den där siffran upp och ner hela tiden. Så när det fungerar då så att säga så ska det se ut på det här viset. Men då hade jag stått AFK då en liten stund och då hade bara flippat ur då va. Jag vet inte om det är någon ändring de har gjort där så att man inte kan stå AFK längre. Om det är det som påverkar här. Eller om det är så att problemet är att man står uppe i toppen av nether här. I vilket fall som helst, nu ser ni att det rasslar på med siffrorna här. Jag har glasat in här nu ser det där, så flyger en gas där. Ja, det vet jag inte om ni ser. Men det flyger en gas där i alla fall. Förhoppningsvis ser inte han mig genom glaset här nu så han börjar skjuta på mig. För det blir så stora skador på min redstone och så vidare. Han kan ju sönder glaset här också i förut om man skjuter på det. Så att, men saken var att det här var faktiskt första gången jag byggde en sån här guldfarm där va. Jag har ju tittat på massa videos där man har gjort det. Men jag hade liksom inte hands-on erfarenhet då. Där jag testat själv att leka med det. Ska vi se om vi kan locka bort honom här lite så han inte skjuter på min redstone. Oh shit, men han kan ju vara hur långt bort som helst annars.
Åh, jag träffade. Vilket lyckoskott skulle man kunna säga. Ska se om han droppade ner någonting också. En liten gastår kanske. Bara lite krut här. Asch. Ska vi se här om det kommit något till min kista där va. Så ser ni här va. Att här plötsligt var det lite kyrnbetskött och lite såna här guldklumpar är det naturligtvis. Herregud. Men så det där fungerar alldeles utmärkt. Det här var också den enklaste konstruktionen jag kunde komma på där. Inte alls så komplicerad som många andra har byggt där som man tittar på YouTube där va. Utan det här är en konstruktion som jag tror alla ska kunna bygga. Fast det, som jag sa då var att det här var första gången jag byggde en va. Och då måste man dra liksom erfarenheter av en sån här byggnad. Och just det här med gastarna där var rätt besvärligt. Så att nu ska jag fundera ut någon bra lösning där. Förmodligen handlar det om att jag måste sätta ett tak ovanpå så att inte gastarna kan födas där. Ett annat problem är faktiskt att det föds rätt mycket zombie pigment på den här i den här portalen också. Som ni vet att det gör det va. Så att när jag nu kommer ut här. Sen är det stod det för sig bara en här faktiskt. Ja just det, för nu hade det ändå flippat ur ja. Om du hade, inte hade flippat ur här med födandet av zombiegrisarna så så hade det kryllat av. Tidigare så har det varit hundratals när jag har gått igenom portalen här va. Den här portalen står för övrigt väldigt dumt här va. Den ska inte alls stå på det stället utan det är världen som själv placerar ut den portalen där. Jag försökte plocka bort den och så va, men den återskapades igen av världen när jag gick igenom där. Annars så gjorde jag ju bort med det i livestreamen. Jag spelade på servern och sen så hoppade jag in på min singleplayer och var det här utan att tänka mig för. Då hoppade jag in med 1.5.2. Och det var ju ingen höjdare utan då blev hela världen korrupt och jag var tvungen att plocka fram en backup av världen här. Som makulöst klantigt. Så att ni som nu testar 1.6 och så, se till att göra backup på era singleplayer-världar där. För ni kommer garanterat att göra bort det på ett eller annat vis där. Så att nu äntligen så blir det lite guld här. Också. Så att nu kan jag börja göra lite mer power rails. För saken var ju den där med hoppers. Som jag hade där borta. Ja inte där borta utan neder. Det gick ju åt gigantiska mängder där va. Och saken är den att jag vill nog använda sådana här järnvägsvagnar med hoppers istället som plockar upp sakerna. Och det var ju för övrigt en annan sak här. Det hade flippat ur här. Men sån här jag vet inte vad som hade hänt. Men saker och ting här med redstone och hoppers och sånt, det verkar flippa ur här i 1.6. Helt plötsligt så i den här hoppers, sista hoppers då, den var helt knökfull. Men den ville inte leverera någonting till den där. Så det har blivit någon låsning där. Och när jag slog sönder det här blocket så började det rulla på igen. Jag vet icke vad som hade hänt där. Den blev någon sån här bad power på den kanske eller någonting. Eller så hade det bara flippat ur. Jag tror nästan att det hade flippat ur. Jag tror det finns rätt många buggar här i 1.6 faktiskt. Jag är lite förvånad faktiskt att Mojang ska släppa ut 1.6 här redan då. För saken är ju den att den är alltså pre-releasen ute då va. Som jag sa i förra avsnittet då så förväntade jag mig en pre-release och så är det 1 juli nu som gäller. Den riktiga leveransen, ja, att 1.6 kommer på riktigt då så att säga. Ska vi ta en vända bort till min duplikator där också och titta. Så kan man då fråga sig varför i hela fridens namn gör jag en guldfarm för när jag har så oändligt med tillgång till, eller sa jag guldfarm nu, jag sa inte järnfarm. När jag har sån tillgång till guld här då. Och saken är ju den att
Nej, de här har jag ju fuskat till mig va, så de här räknas inte. De där diamantblocken där borta, de emeraldblocken där borta, de räknas inte va. Utan de här, allt det ska jag slänga i lava sedan när Mojang har fixat den där buggen. Nu ska vi se här, 1, 2, 3. Väljer att ta 27 kvar här, det är något magiskt tal där. Eller, ja, magiskt och magiskt. Nu ska vi se. Så. Var det 27 kvar där också? Och så tar vi 2 där. Så där, 27 där också. Så. Så kan vi byta ut ytterligare några block här. Tre stycken guld här. Så då. Tre stycken diamant. Och ni som nu har laddat ner världen, ni undrar säkert och kliar er huvuden. Hur i hela fridens namn funkar detta? Det är ju bara hoppers och blocken bara far runt där inne och varför i hela fridens namn dupliceras de då emellanåt? Just det. Det kan ni gott fundera på tycker jag. Jag har min teori om det hela. Om den sedan stämmer eller inte, det vet jag inte för jag har inte tittat i... Jag har inte granskat koden här. För Minecraft helt enkelt. Men... Nu ska vi se här. Det var ju himla tråkigt väder här. Det är precis exakt lika tråkigt väder som det är på riktigt också. Jag vet inte hur mycket det regnar och ser här. Nej, det var inte natt ens. Hur mycket det regnar, oj vad det laggar här med fraps och så ja. Hur mycket det regnar och så, men nu har det regnat här ett tag. Både igår och idag här. Nu är det onsdag morgon här nu, klockan är 9 på onsdag morgon här. Nu ska vi se här, vi ska ta och hade jag... Ja just det, hade ganska så ordentligt med saker. Jag handlar ju med de här byborna här och sen ska man och titta till dem och sådana. Jag har satt lite skyltar här också vad de säljer för någonting så att det var så svårt att hålla reda på dem annars. Jaha, det var inte fullt i alla heller men. Så att, men det är ju rätt bra när man har tillgång till järn så här. För att så letar man upp en nissa här det står järn på. Och sen så får man lite emerald, sådär. 7 stycken fick jag. Innan han kände sig nöjd. Varför bubblar det inte om honom för? Borde inte göra det. Nu så tradar han guld där. Och det kan ju faktiskt bli intressant då. När min guldfarm nu är igång. Så att... Okej. Okej. Nu ska vi säga här. Nej, det blocket kunde jag hugga sönder. Varför kunde jag inte hugga den skylten där? Den bara... Ha! Nej, vet ni vad? 1.6. Jag är inte nöjd med kvaliteten kan jag säga. Vi lägger undan detta. Jag kan inte klicka. Dubbelklicka in dem heller. Kistorna stängs inte. Nej, vet ni vad? 1.6 Mojang. Ta en funderare på det faktiskt, ärligt talat. Det fungerar lite si sådär. Och det var jättestörigt det där när det slutade födas monster. Nu har det här flippat ur. Det är den här buggen som jag sett innan. Där man inte kan slå sönder block längre. Och ni ser entiteterna här nu. Bara flippar de ur här och blir fler och fler entiteter här. Så nu bara ökar den över 400 här. 410 och så kommer den öka vidare. Nej, så det, nej, ärligt talat Mojang. Ta en ordentlig fundera på detta om detta verkligen var en bra idé. Den här versionen
Känns inte färdig, ärligt talat. Den gör inte det. Men vi får väl se. Tiden får utvisa. Det är bara onsdag här idag, så att och saken är den att nu lägger jag upp den här filmen, även om klockan inte är nio, den är efter nio då helt enkelt, va. Så jag tycker det här var rätt bugget, så den här filmen får jag lägga upp liksom direkt när den är rendrerad här helt enkelt, när den är färdig. Så att jag gör inte mer här idag, för att den får jag ju stänga ner här och göra en backup och så vidare, så att inte allting försvinner här. Så att testa gärna 1.6, men var försiktiga, säger jag bara. Ha det bra allihopa. Hej då.